komma hem. Ja, men det gör han inte. Men tänk om han kommer över. Nej, men nu räcker det. Nu får du inte somna. Hallå. Hej, lite till. Förlåt att jag skrek. Men ser du, pappa, han kan inte komma för att han har ju sitt jobb, jag vet. Mm. Ja, men det är liksom, det är mer än ett jobb för honom. Det är hans dröm. Mm. Att då när vi kom hem från Mallorca med pappa, då när jag hade Jenna i magen. Då ni inte fanns. Ja, då. Det är länge sedan. Men då, ända sedan dess har pappa drömt om att ha ett sånt här eget ställe. Ända tills han hittade det här som han hade råd med. Mm. Varför blev vi inte hos honom då hela tiden? Mm. För att jag har mitt jobb här. Var det din dröm? Du är min dröm.